Pelle heter jag alltså, och jag hade tänkt att ta er på en liten resa som jag reser allt oftare nu för tiden. Det här var ett par veckor innan semestern, så ringer det en läkare till mig och säger så här: jag har en 40-årig man som har allvarliga diffusa symptom. Vi har en misstanke om att det finns cancer, men vi hittar inga tumörer. Och kan ni hjälpa oss med det? För vi har nämligen en teknik där vi väldigt tidigt kan detektera cancer redan innan patienten har uppvisat någon som helst symptom. Sagt och gjort, de tar två blodprov på den här patienten, standardblodprov, skickar till oss för att se om det finns något som heter cirkulerande tumörceller. Och det är så att när man får cancer så bildas det en primärtumör, och den skickar ut sådana här cirkulerande tumörceller som sedan sätter dottertumör eller metastaser i kroppen. Och vi kan med väldigt hög säkerhet hitta de här tumörcellerna. Om det har gömt sig en enda sån bland miljarder andra blodceller, så hittar vi den där med mycket hög sannolikhet. Och den här patienten hittade vi 6 tumörceller i, som man satte honom omedelbart på behandling. Och vi har nu i dagarna precis skickat våra första celler för sekvensering. Och sekvensering gör man för att då får man reda på vad är det för drivermutation som har orsakat den här cancern. Och kan förhoppningsvis sätta in ett riktat läkemedel som slår direkt mot den mutationen. Så sammanfattningsvis gör vi 2 saker. Vi detekterar cancer tidigt. Och inom närtid så kommer vi också kunna vara med och hjälpa till och styra behandlingen med vilket riktat läkemedel man ska använda. Vi behöver bli fler på den här resan. Just nu letar vi bland annat efter en projektledare. Vi ser också gärna flera samarbeten i läkemedelsindustrin. Och är det så att ni vill ha gott om kulor, så är ni välkomna till oss. Början 2018 så behöver vi påfyllning igen. Tack så mycket.